Hej, det här är den andra videon om kondensatorer och jag tänkte i den här prata om energi som finns lagrad i en kondensator. När man laddar upp den med laddningar så, där, så finns det energi lagrad i den som man kan släppa ut sen i form av elektrisk ström och så. Och det är faktiskt ganska lätt att räkna ut hur mycket energi det blir och ganska lätt att förklara varför den energin ser ut som den gör. Men innan jag gör det så tänkte jag visa er hur man ritar kondensatorer i ett kopplingsschema. Och det gör man så här. Här kommer ett kopplingsschema. Vi har en spänningskälla här. Här har vi plus och minus på det här viset. Och här kommer kondensatorn ritad som två raka streck som är lika långa. Lite grann som ett batteri fast båda strecken är lika långa. Och det där är då en kondensator, kan jag markera här. Ska se, jag kan sätta den där pilen lite bättre. Kondensator. Det är bra att veta hur man ritar sådana här kopplingsscheman. Framförallt kanske är det bra att veta hur man läser kopplingsscheman där det sitter kondensatorer. För det är det man råkar ut för mest, kan jag tänka mig. Och nu ska vi se. Om vi slår på en spänning här. Säg att den är 12 volt. 10 volt har vi. Det blir mycket lättare. 10 volt. Så kommer vi få, som jag sagt innan, massa plusladdningar på ena sidan. På den positiva sidan här. Plus, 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 plus. Och på den andra sidan får vi lika mycket, kommer ni ihåg det? Lika mycket minusladdningar. Minus, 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 minus. Och vi kan kanske säga här att vi har 10 nanokolomb. Nanokolomb med laddningar. Plus 10 nanokolomb på den sidan. Det betyder att vi har på den här sidan minus 10 nanokolomb. Nanokolomb. Man brukar inte få speciellt mycket laddning, beroende på vad man har för kondensatorer för spänning och sådär förstås. Men det här är väl en relativt typisk laddning. Man kanske kan komma upp i mikrokolomb som mest. Millikolomb eller troligare förresten. Never mind. Sen tar vi och stänger av den här spänningskällan. Och bryter det här. Så. Klipper av. Då har vi som ett litet batteri här med kondensatorn. Som har 10 nanokolomb i sig som den kan skicka iväg och vi kan dra igenom en krets, driva en lampa eller någonting och vi får ut energi från det. Och här kommer då det jag vill komma fram till i slutändan. Den här energin kan vi skriva så här. Energi i kondensator, energi i laddad kondensator kanske. Laddad, sätt in en parentes. Kondensator. Kondensator. Ett N. Kondensator ges av. Håll i er. Här kommer den. E, energi, är lika med laddningen som vi har. Kallar vi för Q vanligtvis. Gånger spänningen som den är laddad med. U kallar vi den vanligtvis. Och sen ska vi dela det här med 2. Då kan man fråga sig, varför ska vi dela med 2? Varför? Och det är en rimlig fråga. Vanligtvis när vi har spänning och laddning på det här viset så tar vi dem gånger varandra så får vi energi. För den här spänningen betyder att vi får ut en viss mängd energi per laddning. Volt är samma sak som joule per kolomb. Så om du har 10 volt så betyder det att du får 10 joule för varje kolomb som du har. Så varför i hela fridens namn ska vi dela det här med 2? Och det ska jag förklara för er alldeles strax. Jag scrollar ner en bit här. Sådär. Så jag vill ha den här formen kvar fortfarande. Varför det? Har jag gult eller? Jag byter det till vitt. Varför det? Jo, tänk dig så här att när vi laddar ur den här kondensatorn så kommer spänningen att sjunka. Jag kommer göra ett litet schysst diagram här som visar spänning och laddning mot varandra. Här har vi spänningen. U. Och här har vi laddning. Q. Q. Och här, nu ska vi se, när vi börjar så har vi 10 volt spänning. Här nere har vi 0 volt
för den delen. När vi börjar ladda ur så har vi 10 nanokolomb. Vad har jag nu hittat på här? Jo, 10 nanokolomb har vi från början. Och när jag har laddat ur den här helt, vad har jag nu hittat på då? Det här är nog bättre att markera hur mycket ström vi skickar ut. Q ut tar vi istället. Här har vi helt laddad, det är bättre. Helt laddad kondensator, där vi börjar. Helt laddad, sorry, ursäkta all förvirring här. Helt laddad. Det vill säga 10 nanokolomb. Här har vi helt urladdad. Laddad. Det vill säga vi har 0 nanokolomb kvar. Nu har jag vänt den här skalan lite grann och det är väl kanske olyckligt. Och den stora hemligheten här är att spänningen som vi har över kondensatorn här uppe, här, den beror på hur mycket laddning vi har i kondensatorn. När vi bryter den här strömmen, eller bryter den här spänningen vi har laddat med, så har vi 10 volt här över. För det har vi sedan tidigare från förra videon. När vi laddar en kondensator med 10 volt så kommer vi få 10 volt mellan de här plattorna. Så den här har liksom plus 10 volt här borta. Plus 10 och 0 kan man säga, eller plus 5 minus 5. Men skillnaden kommer att vara 10 volt. Och det beror på att det sitter massa plusladdningar här och massa minusladdningar här. Och när de här försvinner ut i ledningen så sjunker spänningen. Och de är helt proportionella mot varandra. Om vi halverar antalet laddningar. Ska vi se. Från början så ligger vi här uppe. Vi har inte skickat ut några laddningar överhuvudtaget. Och då har vi fullt laddad kondensator. 10 volt har den då som spänning. När den är helt urladdad så har vi ingen spänning alls där. Då har vi skickat ut alla laddningarna. Vi har 0 nanokolomb kvar. Vi har då 0 volt spänning i den. Och om vi har hälften, skickat ut hälften här. 5 nanokolomb. Så har vi bara hälften av laddningarna kvar som ger spänning över kondensatorn. Så då ligger vi på 5 volt här. Kan vi sätta ett litet kryss här också då. På det här viset. Och det här blir helt och hållet linjärt. På det här viset. Ju mer laddningar vi skickar ut, desto mer sjunker spänningen i kondensatorn. Och det är den här spänningen som ger energi. Så den första liksom elektronen som skickas ut, den första positiva laddningen ska man säga egentligen. Första lilla delen av strömmen som skickas ut, den laddningen kommer vi att ta gånger 10 volt och så får vi hur mycket energi den ger ut i kretsen. Men sen sjunker det här och sjunker och sjunker. När vi har laddat ur hälften så kommer de laddningarna som går precis då bara ge hälften så mycket energi ut i kretsen. Vi har gånger 5 volt och så vidare och så vidare. Och allt det här, all energi tillsammans som vi skickar ut ges av det här. Det var svårt att fylla i ett område så här med en ritplatta, men så där. Här. Energin som skickas ut. Som ström då. Ges av den här arean. Ges av arean. Av triangeln. Ja, av ytan. Av arean här. Det blir lika bra. Och då vet vi precis hur vi räknade ut. Arean är lika med bas gånger höjd genom 2. För det här är en triangel. Bas gånger höjd genom 2. Och i vårt fall här så har vi då höjden. Ja, U kan vi kalla den för. Men jag hade 10 volt då. Och bredden är så mycket laddning vi hade. 0 till 10 nanokolomb kallar för Q. Och så delar vi det med 2. Och det är därför som man räknar ut energin i en kondensator på det här viset. Q gånger U genom 2. Och det är det egentligen. Och det hela det här kommer sig av att den här spänningen minskar. Spänningen som driver strömmen ut från kondensator minskar när man skickar ut laddningar. Och det var det.
Hoppas att det känns vettigt. I nästa avsnitt så ska vi kolla på något som heter kapacitans, som är den klart viktigaste och intressantaste egenskapen hos kondensatorer. Vi ses där. Hej!